Berätta om den här matchen mot SSK då. Jag tycker att spelet är en väldigt bra match från vår sida. Roligt att det är lite derbykänslor. Det är inte likadant som det är mot Gnaget, men det blir ändå lite extra känslor. Och det märks ut på planen tycker jag också. Det blir lite roligare och med alla situationer. Det blir lite mer hetsigt på både läktare som planen. Så det blir extra skönt att ta 3 poäng mot dem här. Hur kändes tredjeperioden? Ja, jag tycker att det studsade väldigt mycket på isen och att det studsade lite mer åt deras håll än vad det gjorde åt vårt håll. Det gjorde att vi fick lite svårare att få puckarna så de fick längre anfall på oss. Jag tycker ändå att vi stänger ner dem på ett bra sätt. Men det var ändå bra, på något sätt ändå en bra tredjeperiod. Och på slutet där, så när Linus kör igång vulkanen där, hur skulle du beskriva det? Det här var coolt. Jag tror inte jag att Claes hade isen, men det var mäktigt. Tack så mycket.